Välkomna till psalmmaraton. Nu har vi kommit en bit in i psalmboken och idag så börjar vi på psalm nummer 40. Och vi börjar med en psalm som heter Kristus vandrar bland oss. Nästa psalm, psalm nummer 41, den skrevs och kom in i sången Kyrkovisor för barn 1960. Och i en samling där det var många sånger och psalmer som just var lätta och skrivna och sjungna för barn. Den här psalmen har jag själv en fin anknytning till, och när jag gick i barnkör som sexåring så sjöng vi den här i på barnkörövningarna och på gudstjänst. Så den har jag fina minnen ifrån. Psalm 41, 3 vers. Sen har vi psalm 42. Yes, den ska jag spela igenom. Den säger jag mig nu är okänd. Den är inte så. Den, just rytmiskt så kan det vara lite svår. I den gamla psalmboken så stod den i raka jämna fjärdedelar, en bakrytm. Men här så står den i den här alla breve takten, det vill säga man räknar ett slag på varje halvnot. Så vi kan väl lyssna igenom den först innan. Ja, och det som är besvärligt är kanske precis den här nya rytmen. Ja. Hvor man inte vet när man ska vända och när man inte ska vända. Precis. Här kommer den. Thank you.
Då fortsätter vi med psalm 43. Salmer, som er i tre fjerdedeler, det vil sige vals, takt. Men inden de første delen af boken her, der er det mycket fyra, som jeg kommer ihåg i alle fald. Men nu er der i alle fald tre fjerdedeler. Vi är ju inne i fastetiden, det är 2 veckor fram till påsk.
Och det här är en väldigt fin och karaktäristisk fastesalm. Psalm 45, Jesus för världen givit sitt liv. Och vi kan ju säga också att den är ovanlig för att den börjar i moll och slutar i dur. Precis. Det kan ni lägga märke till nu. Ja, det är vackert. Frälsningsarmé, Stora Tiden och Frikyrka är det väl också man använder dem där. Och det som man hör här det är att det är lite marschaktigt. Så man har den här fasta puls, dum, to, tre, fyra. Och så har man också en punkterad rytm. Det vill säga att man spelar istället för att spela så spelar man det är bara att gå till. Nu spelar vi dem. Upp tempo. Ja, psalm 46. Låt mig få höra om Jesus. Ja. Thank you.
karaktäriserar de här psalmerna är också att man är så glada och frediga psalmer. Men det är också väldigt mycket, texten är ju väldigt mycket trygghet och mycket glädje i att känna samhörighet med Jesus. Mycket trygghet och glädje. Och så är det även i psalm 47 som har lite samma stil. Precis, samma recept nästan. Ja, ja. Beskriver tryggheten och glädjen i. Ja. Och det är en lite kul grej att den harmonik som man har i början, de akkorderna som man har i första fras och också melodin i den här melodin, du får höra den där sån här. Så spelar närmare Gud till dig. Så det är lite och så. Och här är psalmen. Lyssna här. Vill han ge oss kraft och mod?
Alltså tiden går ju jättefort när man har roligt ihop. Nu har vi den sista psalmen. Psalm 49. Just det. Och det är en lite speciell melodi. Väldigt vacker. Men kanske inte helt busenkel. Nej. Speciellt en överraskning i näst sista fras var man... Den överste tonen där. Den är oväntad. Men det är också det som gör det vackert. Ja, jag spelar igenom den. Ja. Vi ses nästa vecka och då fortsätter vi från psalm 50. Tack och ha en bra dag.